Ja, Ånge kommer hit till Skogsvallen på första derbyt på över ett decennium. Men förlorar med 0-1. Gisle Grimstad, tränare. Ja. Spelande sådan för Ånge. Ja. Ja, vad säger du om dagens match? Ja, jag tycker ju alltid allt att vi gör en rätt bra match mot ett bra lag. Stavall har ju gått igenom serien utan att tappa poäng och nej, vi spelar ju jämnt. Jag tycker ju vi har ju jättelägen i första halvlek som vi kan jaga bland annat ett och jag nästan gör mål och så har vi Saka som hit träffar stolpen och så trillar ballen omtrent längs mållinjen. Så det känns som att i första halvlek så hade det inte varit helt orättvist om vi hade haft en liten ledning. Sen har ju de också någon lägen och vår målvakt gör en bra match. Framförallt i andra halvlek då ja, Lukas andra halvlek så är det ju lite mer Östavall, men vi får ju även någon bra chanser här i slutet så vi kunde fått en utjämning. Men var det som nickade ribban i 89:e? Det var väl Vincent som sköt ribban, tror jag. Skott ribban, ja. Jag tror det var skott, ja, volley eller, ja. Så vi är ju nära, men så kom vi utan poäng här, och det är ju tråkigt då. Men jag hade i alla fall tur med vädret. Ja, vi hade tur med vädret. Ja, nej, men jag tycker att vi ska vara nöjda med insatsen idag, och så är det ju såklart tråkigt att vi inte får något igen för det, att vi får få noll poäng. Men vi har en del bra spel och vi bryter och vi ja, nej, så allt i allt så tycker jag vi gör en bra match, sen får vi noll poäng och det är tråkigt. Ni är väl det lag som har varit närmast att ta poäng av Östavall också. Ja, de hade, ja, jag tror kanske de har en annan 1-0 seger om det var mot Stöde eller men, ja. Ja, nej, och vi var, alltså jag tycker vi var nära poäng. Det var vi. Sen får vi hoppas att vi, nu måste vi ju ha minst oavgjort mot Hassel för att bli topp 4, troligen. Ja, jag tror nog att ni... Ja, och det måste vi ju fixa, annars så kan det bli lite tråkigt i höst. Annars är det inte värd att ta er vidare. Nej, så är det ju. Så det hade varit fint med det ene poenget här. Da hadde vi vel vært så godt som sikker. Men... jag tror ni kommer att fixa det i alla fall. Ja, hoppas det. Vi blir en spännande slutet på juni, för då ska vi köra i serien en gång igen. Här. Ja. Det är väl någon veckas uppehåll. Ja, jag vet faktiskt inte hur det blir. Jag har ingen aning om det. Sånt får vi inte reda på förrän efteråt. Nej. Ja. Så... nej, men jag gratulerar Gisle och Ånge till en bra insats, även om det inte räckte till poäng. Men har ni satt chanserna i första så kanske ni har fått... ja. Ja, ni har kunnat leta med två mål. Ja, det kunde vi selvfølgelig. Da hadde vi hatt vært effektive, da. Men ja, nei, vi kunne det. Jeg hadde en sjanse selv, og jeg kom litt for nærme målvakten, og han kom snabbt ut. Ja, 58 år i gubbe. Ja, Tony Eklund. Ja, jeg er 46 selv, altså. Ja, han er fortfarande bra. Ja, han var det. Veteranens kamp var i duellen. Ja. Ja, men då tackar vi Gisle Grimstad och önskar fortsatt lycka till i att det tar till A-slutspelet, vilket jag i och för sig tror. Ja, vi hoppas på det. Tack så mycket. Tack. Ja.